Jag ska lösa med hjälp av additionsmetoden. Här ser jag att om jag multiplicerar första ekvationen med 2 så får jag minus 6b. här. Och Multiplicerar andra ekvationen med plus 3 så får jag plus 6 här. Och Då kan jag använda additionsmetoden för att få bort alla ben och då bara få en ekvation som innehåller a och därigenom kunna lösa den här. Då. Så Jag tar och multiplicerar med 2 där och multiplicera med 3 där. 2 gånger 7, det blir 14a minus 6 stycken b, 3 2. Lika med 6 gånger 2, det är 12. 3 gånger 5, det är 15a plus 3 gånger 2, det blir 6b. Lika med 25 gånger 3, det blir 75. Så där. Så. Adderar ihop. 15 plus 14 det blir 29 eftersom 15 plus 15 är 30. Så det där är 29 A. De där två tar ut varandra. Och så får jag 75 plus 15. Det blir 7 där och det blir 80. 87. Så jag har 29 stycken A. Är lika med 87. Eh, nu ska vi se. Vad kan det här bli då? 87 delat med 29. Det blir 3. Ja, det skulle vi kunna tänka ut. Eh, A är lika med 3 här. Så. Sedan så tar jag och stoppar in A lika med 3 här i den första ekvationen. Och så löser jag vad B är. så Jag får 7 multiplicerat med 3. Minus 3B är lika med 6. Jag adderar 3B på båda sidor. 7 gånger 3 det är 21. 6 plus 3B. Subtraherar 6 på båda sidor. Så får jag att 15 är lika med 3 stycken b. Dividerar med 3 på båda sidor så får jag att 5 är lika med b. Så svar här då. a är lika med 3. b är lika med 5.